Du lyssnar på regular Weirdo podcast med Stefano och, och Wavy wolf Varmt välkommen! Ja, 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 Välkommen till ett nytt avsnitt av regular Weirdo podcast med mig Stefano och Saint, The Wavy wolf Och vi är här idag. Avsnitt nummer sex. Sex baby. Och det har gått fort. Och jag är tacksam att ni är här en dag igen. Där vi filosoferar, diskuterar och analyserar samhället. Och mig själv. Va? mig själv och lite allt möjligt. Och i första avsnittet pratade vi ganska mycket om att testa nya grejer, testa nya saker. Inte prokrastinera. Och eh, idag vill jag gå tillbaka till att hitta tillbaka till gamla rutiner och saker som man kanske alltid har gjort men som man har någonstans tappat på vägen. För det var jag gjorde förra veckan, det var en händelserik vecka. Thunder snow Det blixade samtidigt som det snöade, vilket var insane. Det var verkligen insane. att här där jag sitter nu och det kändes som att hela, inte kändes som hela lägenheten Lyste upp, jag tror jag så Jag såg att någon den med typ en kamera inne i lägenheten vilket är you know, ganska crazy. Men det hände inte. Uh, utan det var åska och uh, snöstorm samtidigt. Och blixtrade. Det var ganska crazy. Um, så det var sjukt att få uppleva det där. Det är ganska vanligt i USA som jag har jag fått uh, reda på efter att jag har utforskat lite om det sett lite roliga, häftiga videos om det. Men eh, kul att få upptäcka något nytt, på tal om nytt och gammalt. Så, ah, det var ganska crazy. Men vi ska prata om det här med att gå tillbaka till gamla grejer. Jag har gjort mycket nya saker. försöker alltid utmana mig själv. Som sagt. Som vi pratade om i första avsnittet. Och eh, vad som hände förra veckan. Jag hade inte en så bra vecka, faktiskt. om jag ska vara helt ärlig. Det var inte en jättebra vecka för mig. Vi ska vara helt transparenta här, the Regular 'ndo regular podcast. Och eh, vad som fick mig att må bättre och komma till en bättre plats i mig själv och eh, någonstans hitta någon ro och bättre självkänsla och bara positivitet var att gå tillbaka. Att gå tillbaka till lite beats. Producera musik, skriva låtar. Fick lite beats skickade till mig till och som skickar beats. Uh, och jag har alltid sen jag var väldigt ung. Jag har rappat sen jag var år gammal. Men sen jag kanske var 14, 15, 15, 16 har jag ofta skrivit texter för att typ ventilera ut många... Uh, mycket av min musik är väldigt mörk ibland och väldigt sad och väldigt ärlig. För att Det är så jag har ventilerat. Jag kanske inte kan säga det till, till en kompis som nu. Förra veckan var det inte som att jag ringde runt och sa till folk att jag mådde ganska dåligt den här veckan eller någon frågade hur mår jag mådde. Sen sa han nej, det är bra. Men det var inte bra. Men så hade jag musiken. Så det är alltid skönt att skriva av sig, men jag inte det här Som jag sa tidigare, 2019 jag släppte 20 eller 25 låtar på 20 veckor eller någonting. Vilket var insane. Att släppa på så mycket musik. Mycket av den musiken släppte. jag släppte spelade in samma vecka. Eller veckan innan. Så jag blev helt utmattad. Jag hade ingen lust att göra musik för years. Sen dess, jag tror jag släppte typ en låt per år sen dess. Men um, nu hittade jag, jag tillbaka till det. Och varför jag gjorde så mycket musik? Ja, ah, jag gjorde den där Rush Challenge. Russ rappade. Han släppte massa låtar i ett år. En låt varje vecka i ett år eller någonting. Och bra saker hände genom att jag gjorde det. klart. Det ledde till skapelsen av Bonapert-tv, till exempel vilket har lett till Tiktok, vilket har lett till en podcast. så you know, Allting håller ihop. Men, uh Uh, jag gick tillbaka till att skriva musik och det var väldigt skönt att jag får ut mina ord på ett helt annat sätt. Jag vet att man glömmer bort massa grejer inom livet. Man lever sitt liv, man gör nya grejer. Man glömmer bort saker som man en gång tyckte var skitroligt. Det kan vara vad som helst. Jag kan tänka mig att det finns folk som målar, som som skriver poesi, som kanske håller på med sport, som brukade träna. Och när man går tillbaka till den här grejen som man är så bra på, om jag får säga det själv. De är really, really good rapper <laughs> Och en hyfsat bra producent. När man går tillbaka till de här grejerna Um, så att man tänker inte på något annat. Alltså man är helt inne i den här grejen. Tiden flyger förbi uh, och man får skapa någonting. Och man får omvända de här dåliga känslorna in till någonting bra. Man får skapa någonting nytt. Och jag är tacksam att, att jag ens har de uh, skillsen att kunna göra och så. Jag är välsignad att kunna göra och sådana här grejer. Uh, och det, det är egentligen hur jag alltid har hanterat sådana här saker. När jag var liten gillade rita. När jag hittade musik jag satt i studion i där ungdomshus i Fittja och producerade varje dag, varje dag som det var möjligt. Jag väntade på min tur, då jag var i en barbershop på att nästa person skulle bli färdig. Så jag kunde sätta mig. Och även om musiken inte var, jag lät, lät jättebra, den blev bra. Och, eh, det är kul att hitta tillbaka till någonting som är en så stor del av mig själv. Så I don't know. You know jag ska försöka påminna mig själv Uh, you know, mycket saker händer i ens liv. Man blir äldre än you know, vad man gör. Uh, andra saker, för, you know, bara för att uh, you know, skaffa mat på bordet och så vidare. Och man, ibland har man gjort en grej så, så länge så att man, typ, you know, man kan tröttna på det. You know, och det är bra att ta en paus ibland, men det är också bra att komma tillbaka. Till det man är bra på. Och jag är tacksam att gjorde det den här veckan. För jag producerar lite bra grejer. Jag producerar bra grejer utan att de för mycket nästa år. Uh, jag är ganska säker på att jag kommer komma tillbaka i full effekt. Ja, yeah. jag kommer komma tillbaka i full effekt musik, musikaliskt sätt. Både när det kommer till produktion, när det kommer till rappan, när det kommer till att skriva låtar. I'm back. Uh, jag känner mig redo att ta med den här musikgrejen på uh, Ta med den här musikgrejen igen på, på en högre nivå. Som jag sagt tidigare, jag är en artist först. Det känns inte om det just nu. Det känns som jag är en kreatör som många andra ute kallar sig själv just nu. En kreatör, en poddare. Och jag gillar inte heller att vara inlåst i en box, jag gillar att kunna göra lite olika grejer. Jag um, hatar att bara bli kallad för en sak. Um, och förutom att producera... Uh, och jag också utmanat mig, mig själv i min produktion. Det brukar alltid vara typ hiphop, nu har jag gått lite, till lite andra saker och dragit inspiration från allt jag tycker om att lyssna på. mycket dansmusik, mycket har mycket techno, mycket house -grejer. Um, Och bara kunnat omvända det och kunna lägga minst spin på det. Det var kul som fan, det var riktigt härligt att göra musik. Och jag ser väldigt mycket fram emot att presentera den här musiken för er som är intresserade av musik. Absolut. Och förutom det, jag gick tillbaka till att, till att spela på Habibi. Inte spela på Habibi i flera år. Sist jag spelade på Habibi bara var sen. 19. Då vi var vi residence där jag och två andra polare. Och vi spelade pretty much varje vecka. Det var en period jag spelade där och på Spybar samtidigt. Så kunde jag komma in och köra Habibi klockan nio. Ta en taxi typ halv ett. Från Habibi till Spy och köra ett till fem. Vilket också gjorde så att vi ingen typ Exakt typ fyra år på dagen från nu och uh, ja, nu, nu gick in på det negativa med att spela så mycket. Men det var kul att vara tillbaka på en plats som man har stått förut. Göra samma grej som du brukade göra. Få ta in de här positiva känslorna och bara det är bra på den här grejen”. Uh, och bara komma ihåg vem man är. Man kan ju bort vem man är ibland. Jag stod där och spelade vad vi har varit med. Det var mycket nostalgiskt. Och det var kul att vara tillbaka med gamla kollegor. Uh, och det var på kul, att har en grej som sagt som man är bra på att göra. Uh, jag tror när uh, många där ute av er många gånger känner att Shit, ni, ni känner, inte känner er som er själva eller så saker inte går som de ska. Jag tycker det är en jättebra metod. Och jag är ingen psykolog eller någonting men yeah, gå tillbaka till vad som... Uh, gå tillbaka till någonting som ni var, ni var bra på att göra förut. Det ger ge en extremt bra känsla i, i, i en, verkligen. Så mycket glad över att ha en sån bra vecka. Eh, kunna göra en, en bra vecka av en dålig vecka. Och snön är Vintern är på väg. Jag kommer ha lite vinterinspirerade teman, jag tror jag. Lite mer julinspirerade teman. Eh, just nu är inte här för mig. Den har inte varit där på länge. Men att det är så där mycket snö i november. Jag kan inte minnas att det här var så mycket snö i november. det måste ha gått typ i högstadiet. And a long time ago. Men det är kul. Kul att se. Alltså, Folk som är ute och gör och grejer och bara tar in en riktig vinter. Eh, trots den här klimatkrisen eller vad det. Men ja, yeah, det var en bra... Det var en dålig vecka som blev en bra vecka. Och jag är tacksam för alla som eh, fortfarande lyssnar på Regler word of Som sagt, vi har planer för den. Och förr eller senare kommer ni se någon mer sitt bredvid mig. Men ja. Yeah. Hitta tillbaka till den gamla rutiner. Och eh, det är mitt tips för den här veckan, definitivt. Sen vill jag också understryka hur viktigt det är att prata med någon när man mår dåligt. Om det är någon som kollar på det här eller lyssnar och känner att “fan jag mår dåligt, vill prata med någon”. Ja, ta inte bara mitt råd om att eh, gå och göra musik eller gå och spela en sport för att må bättre. Prata med folk. Prata med dina vänner, prata med dina kompisar. Folk bryr sig varför jag inte alltid hör om mig till folk när jag mår dåligt. Det är, inte, det är inte positivt, absolut inte. Det är ganska toxiskt att bara hålla saker för sig själv. Men sitter man där ute och mår dåligt, hör av dig till en vän, Hör av dig till uh, din familj. Om, hör av dig till vem som helst som bryr sig. Prata. Uh, det vill jag verkligen säga. Så, alla har inte en uh, metod eller en musik musikgrej som de kan falla tillbaka till eller en rutin. Prata med människor. Folk bryr sig. Jag bryr mig, folk bryr sig om, Vi bryr oss om varandra. Förstår du? Även om det känns som att du det är du ensam mot världen, hör av det till folk. Prata med folk. Det är de tuffa tider just nu. Det är vinter, det är lågkonjunktur, saker är dyrt Det är knas att inte ha pengar i de här perioderna. Det är knas generellt. Och det, är bra och det är aldrig bra och dåligt. Det finns alltid någon som kan lyssna på dig, så hör av dig till folk. Jag menar allvar när jag säger den saken. You know, det här är egentligen en humorpodd men då och då kommer vi med... Eh, ibland måste man get real. Ibland måste man get real, så prata med någon. Om ni känner att ni prata med dem, prata med någon. Det är svårt, men det är bra att göra. Och Jag tror vi stannar där för den här veckan. Och Tack för att ni än en gång tunar in till Regular World Podcast. Och Jag skickar kärlek till alla som lyssnar där ute. Och eh, Vi ses igen och hörs igen nästa vecka. Välkommen in till Railroad och Ja, ja, ja.